Hey, hey, vi ska ha roligt i FIFA Mobil i Team of the Week. Vi sa att vi kommer göra klar alla dem, så nu kommer jag visa till dig hur man gör det. Och så när man klarar alla dem så kan man få en sån reserve. Och man kan få en 1% chans eller en 10% chans att få de här svärre. Man kan även få John Stones här, som är den högsta som man kan få. Det kommer vara 9. Jag tror i den här dagen. Och så man kan också få de sämsta som Valkyns upp till. Så nu ska vi börja göra det här. Så nu ska vi börja göra denna här, som är ju box shapes. Så det här är ju avsänken. Och nu börjar vi med dem. Okej, så jag kommer visa till dig hur man gör det här. Så man behöver göra det här. Det är att man behöver göra typ så där, så man kan kunna skjuta på den där boxen och man kan få då poäng. Som till exempel jag missade i denna. Jag kan göra det där uppe där. Och också den där gröna där. Det är jättemycket poäng och jag råkade missa där. Men att man kan göra det. Man kan göra det. Så nu har jag bara 1%, nu börjar jag en chans till. Jag klarade inte mig, men jag kan göra det igen. Men vänta. Okej, så jag klarade mig. Det betyder att när du har, då måste du klicka på continue-knappen. Då får du Team of the Week points och 25 000 pengar, eller FIFA coins, det kan kallas för. Men nu det nästa, det kan vara shooting one on one, och det kan vara svår, och man kan få skill boost och 500 igen också. Okej, så jag kommer visa till dig hur man gör. Så man behöver gå inne i det där som visar till dig att gå rakt där målvakten är och försöker att ta bollen. Och då måste du trycka på denna knappen som heter shoot. Man kan också även springa i den där gröna knappen. Så man kan även göra sådär. Och även också skjuta. Och kolla, jag bara har lite kvar, så du behöver göra det bra. Kan jag göra en sån? Nej, jag missade det. Men att det är hur man kan göra. Och så nu klarade jag mig. Och i denna, väl, du vet redan, man kan få 500 Team of the Week och man kan få total 8 av skill boost. Men nu den sista, träning som är ju opponent race. Och det här är lite svårt, men det står att det är easy. Man kan få 1000 här gången och 25 000 pengar igen. Okej, okay, för att göra det här, då måste du göra det här. Så du måste ha din joystick och trycka på den där gröna knappen så jag kan sprinta ännu snabbare som De Bruyne gör, min gubbe De Bruyne. Och så det finns en person som försöker att göra en race på dig. Och så om du är i slutet så får du mer extra poäng och då klarar du det här. Och kolla, det står avsänken, difficulty easy. Och när man klarar det här, tryck på continue, då får du alla de rewards. Den sista kommer bli matchen som du måste spela mot England, som är ju 0-0 i matchen, och det är den andra halvlek. Och man kan få en skip ticket som contains, och man kan köpa där om man vill skippa matcher, om man vill. Och så man kan också få 2500, och efter det vi kommer köpa två. En som är ju reserve, och inte säga till mig, men vi kommer köpa guldspjärer. Okej, så nu är jag i matchen. Kolla där är min lag. Jag har Pelé, Van Persie och Bremme. Och där är Englands lag. Så nu det som du måste göra är att bara vinna matchen. Så jag har mina gubbar här. Jag kommer passa till Pelé. Hoppas det inte offside. Jag kommer passa till Van Persie och då missar jag målet. Jag bara har några minuter kvar, så jag behöver göra det jäkla snabbt. Okej, jag missade det där. Det är ingenting, utan Rodrigo tog bollen ifrån Foden. Nu har jag Sergio Ramos. Och när man klarar det där så får man 2500. Som De Bruyne gjorde en mål. Kolla på det där kortet som jag gjorde. För att du måste kunna göra mål i tid. För om du gör inte, så kommer det vara mer tid. Så om som till exempel matchen är 1-1, de råkade göra mål på dig, så kommer matchen hela tiden vara i på. För att du vet varför. För att
För att det kommer bestämmas vilken kommer vinna. Så det är ju ingenting som till exempel det 0-0 då visar det om att du förlorar matchen. Det betyder att du kommer inte förlora matchen då. Det där var så nära. Nu klarade jag den här matchen, så nu behöver jag inte roa mig. Vänta. Och där, jag vann matchen 1-0, men det var inte lag, eller mål jag menar. Och nu, du måste trycka på continue om du gjorde klar där, om du kan. Och då får du 2500 Team of the Week points, veckans ramar säger i svenska, och en skip ticket som man kan vända om man vill skippa en match i det här där knappen är. Som visar user skip ticket. Och så man kan även också titta på reklam om man vill få elite players. Men nu ska vi öppna rewards. Så nu har jag 5500. Vi kanske kan få de här spelare. Hoppas det kan bli en walkout. Om det är inte för dig, det är ju ingenting utan. Det kan också ha en andra chans. Så nästa gång. Men nu kommer vi köpa den. Hoppas vi kommer få en walkout. Och nej, vi kommer inte få det. Vi kommer få Doku som är 84 right wing. Men det gör ingenting. Men nu ska vi sista öppna gold players. Inte säga till mig varför, men vi kommer köpa dem. Och i slutet jag kommer visa till dig vad min lag heter. Och vi fick Masuaku, jag vet inte vad jag heter, Radu, Al-Habibi, Ricky och Jung Taukuk vad han heter. Så nu är vi klar med den. Okej, vänta, jag behöver bara ta mina quest. Och så har du ett, så det i den nästa video så kommer jag visa till dig vad det här fantasy pass är och hur du kan få Marcos Llorente för free och där är sitt kort. Men att det kommer vi göra senare i det här. Det finns också en hero's journey där man kan få hjältar och också även i star pass. Jag fick typ 2 och sånt. Vi kommer claima den där 101 plus spelare. Så vi får se vad vi kommer få. Vi kommer få Fernandes som var i Benfica, men nu är han i Chelsea. Och vi fick även pengar som är ju bra. Och jag kommer visa till dig mitt lag om du vill spela mot mig. Så här är mitt lag. Kolla hur cool det här laget är. Och i svar det här är mitt namn för mitt lag. Om du vill tävla mig i matcher eller i såna för att jag kommer visa till dig hur man kan göra det om man kan spela med sina vänner. Kolla. Ser du där det står versus friends? Väl här kan du spela mot dina vänner för free om du vill, och man kan också göra det i manager mode, head to head och versus attack. Så vi ses.